passar nu matchen. Dahlberg har med sig Lantto. Lantto lägger in mot Orlov! When I am down and oh my soul so weary. Skickar in bollen mot Taganovic och det är mycket, mycket nära. Här kommer Dinko Felic som chippar in bollen och mål. Taganovic knackar in. Gabo löser det där perfekt. Men Tomer Cetinski kommer ut också och läser spelet. Men då måste han hinna tillbaka. Och där kommer bollen och går in. Until you come and sit a while with me. Örebroare mot två gejsare. Jättemöjligheten från Bamberg. Här kommer Bamberg. Och jag går. Har vi sett? Bamberg. Ja, det är farligt. Det är mål. Det är mål. Och det är lamporna som nickar in 1-1. Här kommer hörnan. Det är bra slaget. Det nickas i mål. Och Berisha.
between the eyes. We're looking.